Ursäkta, får jag ställa en fråga till er? Ja, det beror på vad du ställer för fråga. Det handlar om jakt. Jakt? Jakt. Vad tycker ni om jakt? På djur eller män? Ja, det är väl helt i sin riktning om man klarar av det då. Så det inte blir skjutet på fel sätt bara. Att skjuta djur? Ja. Tycker du det är okej? Nej. Ja, det kan vara befogat många gånger. Ja, om det är skyddsjakt så kan jag inte. Men annars tycker jag att djuren ska vara i fred. Nyttojakt är väl ingen fel på. Men nöjesjakt tror jag inte. Men det finns lite machomän som försvarar det här. Om du surfar bland vithajar och blir biten får du skylla. Du har ingen där att göra. Nej, jag förstår vad du menar. Han älskar djur. Ja. Det gillar jag inte. Du ska man skjuta djur och äta. Det är gott. Att norrlänningar jagar eller skjuter och käkar, det har jag ingenting emot. Jag anser att det är en bra sport. Men jakt är okej. Alltså. Det är helt okej. Ja, om det finns genomramade regler för det. Vi är båda vegetarianer. Vegetarian, så att, no to the jakt. No to the jakt.